Då har vi hantverksbilar tillbaka med fredagsölen. Lite ringer oss det fortfarande efter den mancool jag drog på mig här i veckan. Göteborgs nya bryggeri, julöl kort och gott, 5,8%. Ska bli spännande att testa. Som ni ser så har jag ju förärat vårt förra poddavsnitt här med Glennmössan. Och även Glenns LP-platta här bak. Det var ju nämligen så att podden om hantverksbilar körde en podd-collab ihop med Gött Enna-podden, Micke Målan och Glenn Hysén. Jävligt kul avsnitt. Gå in och lyssna på det om ni vill. I slutet av klippet kommer jag också snacka om en tävling. Nu öppnar vi den här. Det vill vi se. Som vanligt har vi den snygga oceanöppnaren. Nu slänger vi bort den. Snygga tomteglaset. I alla fall tycker en del är snyggt. Oj, jädrar, det här skummade, ser du? Så. Det är ju en härlig mörk färg med lite så här off-krämigt skum. Jäklar, rostade toner. Maltigt. Lite det vad man kan förvänta sig av julöl. Alltså, etiketten, håll med att den är lite tråkig. Nämen, vad fan. Det är ju innehållet som räknas. Vi ska se om jag har fått tillbaka alla smaklökarna. Skål på er. Mm. En härlig rökt ton. Lite rökt, maltigt, lite sötma. Det var inte dum alltså. Fy fan. Tack ska ni ha, Linus och grabbarna borta på Göteborgs nya bryggeri. Nu är det så här. Det är två sådana här tomteglas som man kan vinna. Jag ska bara ställa ner i flaskan. Det kommer att komma ut en tävling här alldeles strax. Jag lägger ett nytt inlägg på Instagram. Tävlingen avslutas måndag kväll. Och paketet kommer gå iväg på tisdag till vinnaren. Jag kan inte lova att det kommer fram till jul, men jag hoppas PostNord gör sitt bästa där. Så håll utkik strax så kan du få en liten tävling och vinna två tomteglas till julbordet. Har nu en riktigt fin fredag så njuter jag av den här ölen från Göteborgs nya bryggeri. Gott!